Det räcker inte med kamera och objektiv för att få till de där ljusa och skarpa mäklarbilderna, utan det finns tre tillbehör som jag anser vara nödvändiga innan du är redo. Det allra viktigaste tillbehöret som du inte kommer klara dig utan är ett stabilt stativ. Du kommer ofta att arbeta i relativt mörka rum med små bländaröppningar, vilket kräver långa slutartider. I de situationerna kommer ett ostadigt stativ vara förödande. Även stativhuvudet behöver vara stabilt och gärna klara betydligt mer än kamerans tyngd för att du ska vara säker på att det inte rubbas. Jag själv använder ett trevägshuvud för mäklarbilder. Jag gillar att jag kan finjustera varje vinkel för att få kameran helt rak och veta att den inte kommer röra sig när jag ställt den rätt. Många fotografer använder kulled istället. Det är lite mer snabbarbetat när du ska byta vinkel, men på bekostnad av att du behöver vara stabilare på handen för att få till de raka vinklarna. Om du vill använda kulled är det viktigt att tänka på att ha en stark sådan så att inte kulan rör sig av kamerans vikt under exponeringen. Ett annat tillbehör som kommer hjälpa dig att undvika kamerarörelser är en fjärrutlösare. Det går bra med både sladdlösa eller trådbundna. Det viktiga är att du kan trycka av utan att röra kameran. Det tredje och sista tillbehöret som jag anser nödvändigt är en blixt. Det räcker med en speedlight, men det är viktigt att du kan hålla den i handen. Enklast tycker jag är att använda radiostyrning av blixten. Det finns många modeller som har inbyggd radiomottagare. Men om du redan äger en blixt som inte har det, finns det kit med sändare och mottagare att köpa. Det går också att använda förlängningssladd för blixtskon, men du blir lite mer begränsad med en sådan. Så jag rekommenderar ändå radiostyrning. Med kamera, objektiv, stativ, fjärrutlösare och blixt har du vad du behöver för att klara av jobbet. Men jag ska i nästa avsnitt visa ett par saker som inte är absolut nödvändiga, men som kan underlätta arbetet.